شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ሰላም ጸጋና ክርስቶስ ምስኩልኩም ከመይጸንሕኩም هيسنجس في شاملين جيتس مود جيتس فريد فارمير كم تقول ጊዜ ንጎንጎ ንዝበለጸ መዓልት ዝበለጸ ቃል ሒዝናልኩም ንመጽእ ሎም ድማ ነዝ መዓልት ንኾን ቃል ሒዝና መጽእናለና och idag har vi kommit med det dagliga ordet med programmet det bästa ordet för den bästa dagen ሎም ንካፈሎ ቃል ተንስኡ ብሩህ ደብል och dagens ord det är stå upp och stråla መጽሐፍ ቅዱስ ኢሳይያስ طسي حدا i Jesajas 60 vers 1 står det så här ብርሃን ከመጽኡ ክብር እግዚአብሔር ከአወጽልኪ እሞ ተንስኢ ብሪ och det står stå upp och stråla för ditt ljus kommer och Herrens härlighet går upp över dig ናይ ክርስትና ህይወት ኩሉ ጊዜ እንዳበራህ ካሻይን እንዳገበርካ እንዳንጸባረካ ትነብሩ ህይወት Det kristna livet är ett liv där man alltid konstant strålar och går från ljus till ljus och växer i sitt liv كين قارت زدمق هيوت غويتا هيوناي Gud har gett oss ett liv där det inte kan bli mörkt, det endast ljuses upp. ስለዚህ አኩሉ አይነትና ህይወትኩም አቅጣጫ ኩሉ ጊዜ ከደንቁም ክትበሩን ፈቃድ አምላክ Så det är alltid Guds vilja att ni alltid ska stråla mer och mer i era liv. ስለዚህ ከማንም አይነት ነገር ከሕዘኩም ዝደሊ አይትበሩን ይሁን ዝብለኩም ካብኡስ ተንሲእኩም ብሩህ ይሉ መጽሐፍ ቅዱስ Och Guds ord säger från allt som försöker hålla fast dig och säger du ska inte lysa, du ska vara i mörker. Du har makten att stå upp och stråla. ግን ሱኢል ይኮነን ከ ተንሲእኩም ብሩህ ይሉ Och det är inte bara av vilken anledning som helst det står stå upp och stråla. ኦሬድ ብርሃኑ መጽኢልና ክብር እግዚአብሔር ካወጽኢልና Det står för hans Herrens ljus och hans härlighet kommit. እሲ ካብ ብርሃኑን ካብ ክብሩን ዝተላዕለ ኣብ ኩሉ ነገራትና ክንደም ከነንጸባረቕ ንኽእል ኢና Så från det ljus och det härlighet som kommit över oss så kan vi gå resa oss upp och stråla. ብጀካ ምብራህ ብጀካ ምድማቕ ንኻልእ ዓይነት ህይወት ከይትቕበሉ Så ta inte emot ett annat liv än att bara stråla och lysa upp. ስለዚ ሁሉ ጊዜ አቤናይ ቦታ ናይ ህይወትኩም ሞር ክደምቁ ትደልይለኹም መጀመርታ ፍለጡ Först behöver ni veta i vilket område är det ni vill stråla mer ljus av. بإيكونومي دي بحدار دي بتعنا دي بأغلغلو دي بمنتهي هم كدون كدللو Är det ekonomiskt, är det äktenskap eller är det ett jobb eller i tjänsten, i vilket område är det? أبينا ናይ ህይወትኩም ኩርናዓትዩ በትክክል ከምት ኮኖ ዝግቦ ነገር ደይኮነ ዘሎ I vilken livshörn är det som är inte korrekt som det ska vara i? ስለዚህ መጀመርታ ንዑ ፍለጡ Först behöver ni ta reda på det. ቀጽልኩም ስለቲ ነገረት ድማ መጽሐፍ ቅዱስ እንታይ ከም ድብል ከአራይ Och sen efter det, gå in i Guds ord och kolla vad Guds ord säger om det situation. ሽዑ በትደጽናዕኩም ቃል ጌርኩም ኣብ ልዕለት ነገር እንዳአወሽኩም እንዳተነበኹም ብርሁ Och efter det, genom det ord som du har studerat, tala ut det och lys och tala ut över din situation. ንኣብነት እንተዳና ኢኮኖሚ ሽግር ኮይኑ Exempelvis om det är ekonomiska problem. መጽሐፍ ቅዱስ ስለና ስለ ኢኮኖሚ እንታይ ድብል Vad säger Guds ord om oss, om vår ekonomiska situation? በቲ ድኽነቱ ሃፍቲምኩም ይስብለና Det står genom att han blev fattig så har vi blivit rika. አምላኽ ከመጠን ክብሩ በክርስቶስ ኢየሱስ ድሌትኩም ዘበለ ኩሉ ይመልአልኩም ይስብለና Och Guds ord säger med det mått som min Gud gör så kommer han fylla alla era behov. እግዚአብሔር ጓሳይ ይዝጎድለኒ ይብለኝ ይስብለና Guds ord säger Herren är min herde, mig ska det inte fattas något. ነዚ ቃል ዝሒዝኩም እንዳአወጅኩም ኣብ ኢኮኖሚ ድምኹ Och håll det här ordet och tala ut över er ekonomiska situation och bara lys upp från det. ምክንያቱ ብምብራህኩም ብምድማቅኩም ጥራሕኩም ንኣምላኽ ክብሪ ከተምጽኡ ትኽእሉ Och det är endast när man strålar och bara lyser mer man kan ge ära till Gud. ኣብ ከረን ዘላ ከተማ ክትክወል ኣይከኣላን ኢሉ መጽሐፍ ቅዱስ Det står ett hus, en stad som är på klippan kan inte gömmas. ስለዚህ ንስኹም ኩሉ ጊዜ እንዳደመቅኩም እንዳበራህኩም ክትኮዱ ፈቃድ አምላኽ Så att ni alltid strålar och ert ljus blir starkare, det är Guds vilja. ማንም ዓይነት ጸልማት ንናትኩም ምድማቅ ንናትኩም ምጽባቅ ንናትኩም ምግላጽ ክኸልክሉ ዓቕሚ ይብሉ Det finns inte någon enda mörk kraft som kan stoppa er ljus. በሻሕ ሓደ ጊዜ ኣመና ምጽልማቱ ንድማቅ ናትኩም ድምቀት መሊሱ ከግኑኖ እዩ Även när det blir så mycket mörkt ibland när det känns som det så blir det ett ljus bara ännu starkare. ምክንያቱ ዝደመቀ ነገር ኣብ ማእከል ጸልማት ገኒኑ ስለዝረአ Och det är för att ett ljus blir ännu starkare när det är mörkt runt omkring. ስለዚህ ጉዳይ ደሓኒኹን ጉዳይ ደሓኒኹን ንስኹም ክንክደምቅ እዮም Så verkar om situationen är bra eller inte, ni kommer lysa. እዚ ወርሒ እዚ ናይ ምብራህ ወርሕና እዩ Den här månaden är en månad där vi ska resa oss och stråla. ምብራህ ሕሰቡ Tänk endast på att lysa upp. ምብራህ ተዛረቡ Tala ut att endast lysa upp. ኣብ ኩሉ ኣቕጣጫ ናይ ህይወትኩም ተስእሞ ድመቑ ተገለጹ ተረኣዩ I alla era livsområden, stråla upp, lys upp och stå upp.
ንስኹም ብሉፃትን ብሩኻትን ኢኹም Ni värd förlåt segrarna. ሻሎም Guds frid.